Hej, jag heter Johan Karlström och jobbar på Riksantikvarieämbetet. Idag ska jag visa en söktjänst som vi har. Den heter Kringla och söker ner i flera olika museers databaser. Till exempel Vasamuseet, Etnografiska museet, men även regionala museer som till exempel Bohusläns museum och även Riksantikvarieämbetets samlingar. Här på startsidan så ser jag en uppräkning som visar vad är det för typ av information som jag kan förväntas hitta i Kringla. Jag ser till exempel att det finns över 815 000 fotografier att söka bland. Jag gör en sökning. Det gör jag genom att klicka här i rutan längst upp på sidan och skriva det jag söker efter. Jag söker på Visby. Sådär. Här får jag då en sida som visar vad för träffar jag får när jag söker. Jag ser att jag får 6453 träffar uppdelat på 538 sidor. Och jag bläddrar genom att klicka på pilarna här. Klickar jag på 12:an här så kan jag välja hur många träffar som ska visas per sida. Här ser jag en liten bild och en titel per sökträff som visar kort vad det är för något. Här i vänsterkolumnen så ser jag olika filter. Det är ett sätt att förfina sökningen utifrån olika kategorier. Jag ser till exempel att av de träffarna jag fick så är 1634 av typen fotografi. Scrollar jag ner på sidan så finns det flera filter. Bland annat så kan jag se vilka museer som förvaltar informationen. Och vad som kan vara lite slående här är att det finns ganska många museer som har information om Visby. Och det är lite det som är det bra med Kringla, att man kan hitta information i källor som kanske inte var helt självklara från början. Så, nu scrollar jag upp till toppen på sidan igen. Och klickar jag på till exempel byggnad här så får jag fram samma sökning men bara byggnader. Och scrollar jag ner här så ser jag lite olika byggnader. Och jag tar och klickar på bilden här till Burmeisterska huset i Visby. Så. Jag kommer nu till husets hemsida. Och om jag scrollar ner lite här så ser jag till exempel en datering. Det står när huset byggdes. Och det finns även mer text om husets historik. Klickar jag på visa hela här så fälls informationen ut och jag kan läsa allt som står. Så, vi scrollar upp. Här i mitten så finns det en karta som visar var någonstans i Visbyhuset finns någonstans. Klickar jag på den så får jag se kartan i lite större format. Klickar jag på plustecknet här till vänster så zoomar jag in i kartan. Och klickar jag på minustecknet så zoomar jag ut. Vill jag stänga det här fönstret så klickar jag på krysset uppe i högra hörnet. Så. Under kartan så finns det bilder. Klickar jag på en av dem så får jag se den i lite större format. När jag nu dragit muspekaren över bilden så här så står det framåt här till höger. Och det gör det när det finns mer än en bild att se. Klickar jag på den så får jag se ett annat fotografi som är taget lite tidigare. Och då finns det även en länk här som heter bakåt som man kan klicka på för att gå tillbaka. Och på samma sätt som med kartan så kan jag stänga rutan genom att klicka på krysset uppe i högra hörnet. Vill jag sedan gå tillbaks till tidigare sökresultat så kan jag antingen klicka på länken här tillbaka till sökresultat eller på tillbaka-knappen i webbläsaren.
Vill jag sedan göra en ny sökning så nollställer jag Kringla genom att klicka på loggan och så kommer jag tillbaka till startsidan. Det var allt för denna gång. I nästa film kommer jag att visa hur man kan använda kartan för att göra en sökning.